Jaha, då var det tisdag. Och vi har fiskat här en vecka nu i Lake Chira. Resulterade i en fisk. En fin spegel på 11 kilo som Nelson fick. Sen brände vi 3 stycken. Linbrott. Det är inte mycket att göra åt. Kan bero på att det var alldeles för kallt veckan innan vi kom hit. Vi vet inte. Men vi har haft en underbar vilotid, säger vi. Semester, slappat, laddat batterierna inför våren. Kommer vi tillbaka? Kanske. Inte de närmsta åren skulle jag tro i alla fall. Nu kommer de att hämta oss här om en 10 minuter. Och sen är det till flygplatsen och sen hem. Så är vi hemma i natt. Så detta på det sista från Lake Chira 2011. Welcome to Gran Canaria, Presa de Chira, where you two guys are going to be fishing for the oncoming week. Temperatures 45 degrees at the hottest, maybe 34 degrees at the coolest. Very hot, so you guys are in for it for 1 week. Loads of fish being caught, nothing enormous, but up to mid 30 pound, beautiful, fully scaled, so I'm sure you're going to enjoy your week. Good week, guys, and see you at the end of the week. Cheers. Och Gran Canaria och bände carp för första gången i mitt liv. Vi har fiskat här några timmar. Nu kommer ett härligt run. Det känns bra. Fisk här på 13:06, klockan 5:01 på natten, mellan onsdag och torsdag. Så vi har fiskat ett halvt dygn nu, 12 timmar ungefär. Jag tänkte jag skulle visa det. En fin kyra spegel med stora fina fjäll. 13:06, jättefin. Vi ser om han vill simma iväg här. Åh, oh, där stack jag. Vad står och stångas där ute? Ja, du tar väl i lite här, va? Ja, du får pressa lite. Det är en rama gymträningen. Ja. Han ska givetvis in i gräset. Nej, nu är han förbi. Här kommer han. Här är det bara knakiga grejerna. Det är en stenhård broms. Nej, det släppte. Släppte han. Satan. Vilket jävla run. Det bara sprutar ut lina, hängen flög av och åkte ner i barken. Får vi se vad det här kan vara.
inte trött då. Jag vill inte skruva åt bromsen för jävla hårt heller, för det gjorde jag sist. Och då tappade jag. Lite kan jag dra åt. Han är ju 20 meter ut där, vet du. Kan dra åt lite till när jag åt på bromsen. Han är fin. Han är fin då. En tia va? Och han är väldigt stark, han går lite som han vill och det visar sig vara den hittills största fisken. Den väger 13,7 till och med, för den andra var 13,6 och den här är ett hektar större. Väldigt fin fisk. Så ska jag få gå tillbaka nu. Liten knöl har han här. Alltså 30-pundarna är inte så jävla vanliga här nere, det är de inte. Mycket fin. Så den här är jag väldigt glad för. Oj, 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 oj. Är han lossnade? Lossnade sig filmar du. Catch and release. Kan inte göra något. Kan inte ta någon lina här. Bara stångas. Otroligt starka. Stenhårs liv oss. Ja, fight är det. Jättefin fisk. Ja, då har vi fiskat här en vecka. Och det måste vi säga att en helt fantastisk vecka. Vi har fått 59 karpar. Vi har fått 405 kilo karp. Medelvikten 7 kilo. Nelson plockade de två största på 13,6, 13,7. Ni har ju sett på filmen alltså, paddlen, alltså skettspolen, den är ju gigantisk, vilka kamper vi har haft. Det har varit enormt varmt, 35-45 grader har det varit här. Tur att vi har kunnat bada stort sett varje dag, varje timme ibland. Men det har varit helt fantastiskt och ni ser ju landskapet, man blir ju helt lyrisk.